och välkomna in i lucka 24. Även kallat julafton. Idag sitter vi här i vårt alldeles egna garage på en röd hotrod. Stämmer bra. Och nu tror jag vi kommer föra lite mer om bilen. Kan du berätta lite om bilen? Och vem du är? Ja, Jimmy heter jag och vi är ju några fler som har hand om den här kalendern bakom kulisserna som kommer dyka upp lite nissar. Och idag är vi i vårt eget garage och vi är på en bil som ni kommer se mer av under året. Vi kommer nog använda den ute på lite träffar och intervjuer. Så får vi se vem som får köra den och vem som kommer få åka i den. Men vi kommer nog ha med den på en del träffar som sagt. Kommer laga lite på den, reparera, bygga. Det är en Cheva 33 med en 350 motor. Den är registrerad med dispenser så den är inte som ombyggt fordon. Och vi trivs väldigt bra med bilen sedan många år. Hur många år? Jättemånga år. Nej, vi har haft den sedan 1998. Mm. Ja, nu har vi fått veta lite mer om den här bilen. Men det finns ju lite mer bilar i det här garaget som ni vet. Och dels är ju den här NASCAR Pro Trucken som ni såg i lucka 7. Och den är redan nu under ombyggnation för att vara redo senare i vår till olika event. Så just nu håller vi på att ta av all wrapping för att kunna få den i ny skepnad och motorn ses över. Och där har vi tomten Pontus ligger och mekar också, ser jag. Medan han fortsätter att mecka med bilen så har vi en liten julklapp till er. Nu har vi tagit oss in till julgranen. För dagen till ära har vi fixat en julklapp till er tittare. Nu när energipriserna är dyra och bensinen kostar mycket. Nej, fortsätt trampa Adam. Bra, nu har vi tillbaka elen här. Det är en rabattkod på Opti1. Den ger 10% rabatt genom att du skriver in sjukt kul med en 7a i början. Gå in på opti1.se så kanske den blir lite roligare och dra lite mindre soppa. Det är våran julklapp från oss till er. Nu är vi tillbaka ner i garage och vi hoppas att ni uppskattar julklappen vi hade till er. Men bara för att kalendern börjar komma till slut så betyder det inte att den här kanalen kommer till slut. Utan vi kommer även ha flera programserier som är mer intervjuer, vi kommer mecka, vi kommer ha funderingar och förklaringar, garageträffar och tävlingar. Så ni får jättegärna hänga med på det också. Ja, och så kommer ni få se lite mer av den här bilen och våra NASCAR såklart. Det där är ju grejer för nästa år, men redan i år kommer ni få se oss en sista gång. Och det är när ni ska få se lite bloopers, eller ganska mycket bloopers från den här kalendern på nyårsafton. Så då kan ni fira in det nya året med oss. Vi vill även ägna ett tack till alla som har hjälpt oss så himla mycket med den här kalendern. Och alla som har varit så villiga och varit med, och det har varit en så rolig resa verkligen. Vi vill också rikta ett tack till er som har varit aktiva och gillat, dela och kommentera. Och vi har tjatat mycket om det, men det har hjälpt oss och sidan har växt väldigt mycket tack vare er. Och det tycker vi bara gör allting roligare. Vi vill även tacka alla som har prenumererat på vår YouTube-kanal. Absolut, och det tycker jag att vi ska fortsätta göra. Och ni som inte gör det, gå in och prenumerera så kommer ni få se mycket nästa år. Verkligen. Från oss båda till er alla en riktigt god jul. God jul!